At this time in history, we are to take nothing personally, least of all ourselves. For the moment that we do, our spiritual growth and journey comes to a halt. The time of the lone wolf is over. Gather yourselves. Banish the word struggle from your vocabulary. All that we do now must be done in a sacred manner and in celebration. We are the ones we have been waiting for. Ja, jag heter Björn Forsberg och är författare och omställningsforskare. Precis kommit med en ny bok här som heter Omställningens tid, tillväxtens slut och jakten på en hållbar framtid. Jag heter Pella Larsdotter Thiel. Jag jobbar praktiskt med omställning på Värmdö utanför Stockholm där jag bor. Och tänker väldigt mycket på inre omställning, alltså tanken att vi måste ställa om vår världsbild för att den yttre omställningen ska vara hållbar. Jag heter Janne Forsmark, koordinerar omställningsrörelsen här i Sverige. Reser runt och pratar, fångar upp exempel och försöker förmedla de erfarenheter som finns både här i Sverige och på annat håll, och träffar väldigt mycket inspirerande människor och grupper. Och det händer många spännande saker just nu, men det kanske vi kan komma tillbaka till sen. Och jag heter Oskar Kjellberg. Jag skrev nyligen en rapport som heter Har vi nått, har tillväxten nått vägs ände? Jag har jobbat länge som vd och i andra funktioner på JAK Medlemsbank. Är ekonom. Fri, obunden ekonom numera. Ja, jag brinner ju själv för omställningsfrågor och det har ju, när jag varit ute och pratat om tillväxt och omställning, så upplever jag ofta att det finns en frustration hos många människor, alltså att man tycker att förändringsdiskussionen har fastnat i ytligheter och i det här med tekniska svar. Alltså att det handlar väldigt mycket om miljöbilar och lågenergilampor, men inte om mer grundläggande frågor. Alltså det finns en idé om att vi kan lösa de stora utmaningar vi står inför på teknisk väg. Och det har väl varit en drivkraft för mig när jag har skrivit den här boken, att visa på hur vi kommer bortom detta och vad omställning verkligen handlar om. Alltså mer grundläggande frågor som handlar om hur vi ställer om hela ekonomin. Hur vi ställer om vårt sätt att se på samhälle och på utveckling. Och att omställning kan inte, handlar inte bara om uppoffring, utan att det också är någonting som öppnar stora möjligheter och inger väldigt mycket hopp. Ja, jag har känt den här frustrationen som du pratar om. Jag har varit aktiv i miljörörelsen länge och väl och upplevt då att det som man för fram som lösningar är inte riktiga lösningar. Så de löser ingenting på sikt, och det har tagit väldigt mycket energi från mig. När man verkligen tar till sig hur stora utmaningar vi står inför och liksom orkar se det, då så blir man får väldigt mycket kraft helt enkelt, och responsen från människor blir helt annorlunda. Alltså de åtgärder som man gör och som man ser som liksom fruktbara blir helt andra när man jobbar för ett annat paradigm, och det tycker jag är väldigt spännande. Och för mig är det så att jag är övertygad om att mina barn kommer att fråga mig vad jag visste och vad jag gjorde. Och jag vill verkligen kunna svara dem att jag gjorde allt som jag kunde. Ja, det är en lång resa. Det börjar nog med Tyst vår, Rachel Carsons bok. Och mina matakatastrofen i Japan någon gång på slutet på 60-talet. Och sen har jag jobbat med de här frågorna
på ett eller annat sätt under hela mitt liv. Men det är egentligen nu först jag känner att det finns ett koncept, om jag använder det uttrycket, som kombinerar både energifrågor, miljöfrågor, ekonomi och sen att gå samman och göra någonting lokalt. I det lilla, men kanske det stora också i en liten plats. Jag ska ta exempel sen ifrån Sala där jag kommer, där man har gjort väldigt spännande saker. Och där faktiskt Björn var inne och tittade på Agenda 21-processen för många år sedan. Så vi träffades för 20 år sedan. Tack. Ja, jag vet knappt när jag började. Jag tycker jag har levt hela livet med ett intresse för att försöka förstå vad som egentligen händer. Hur vi föder oss. Hur vi försörjer oss. Och det handlar ju både om det reala och det finansiella. Så först som tonåring redan så var jag intresserad av att lära mig odla mat och föda upp djur. Jag är agronom av det skälet. Fast jag blev ekonom-agronom för att pengarna betyder så oerhört mycket. Så hela livet har jag försökt att förstå hur de två delarna av verkligheten, den reala och den finansiella, hur de samverkar. Ja, budskapet i boken är att tillväxtepoken har nått sitt slut. Att 150 år av tillväxt är över. 150 år som har format vår självbild och våra förväntningar. Snart sagt allt som vi har kommit att ta för givet. Och det här beror ju på att tillväxtepoken har nått sin ände. Det beror helt enkelt på att vi har gått in i en vägg av fysiska resursgränser med brist på för industrisamhället viktiga naturresurser. Det handlar om metaller, det handlar om färskvatten, det handlar om mineraler, det handlar om inte minst om energi. Att vi har nått oljetoppen. För hela vårt moderna samhälle har ju skapats på en förutsättning av att vi har haft en rik tillgång på billig energi. Och det är den förutsättningen som nu håller på att förändras. Och det här innebär, för att liksom uttrycka sig kort här, att vi står inför tillväxtens slutpunkt. Och vi kommer alltså nu att behöva ställa om samhället, och det kan ju ske på olika sätt. Va? Det kan grovt sett så står vi inför två möjligheter. Det ena kan vi kalla för konfliktvägen och det andra kan vi kalla för omställningsvägen. Konfliktvägen, den följer om vi tänker oss att vår livsstil inte är förhandlingsbar, att vi till varje pris ska slå vakt om vårt högkonsumtionssamhälle. Då landar vi i allas kamp mot alla om ändliga naturtillgångar. Och tittar man på utvecklingen i samhället nu så mycket drar ju i den riktningen. Dramat kring tillväxtens slut har flyttat ut på gator och torg och mycket av den ökade sociala oro som vi ser i samhället, alltså internationellt, kan utan tvekan kopplas till att vi har nått en, så att säga, en fysisk resursvägg för som gör att vi inte längre, att varaktig tillväxt inte längre är möjlig. Det andra alternativet då är ju då omställningsvägen, att vi på frivillig väg under fredliga och gemytliga former inleder arbetet med att ställa om samhället idag när vi faktiskt har fortfarande ett ganska stort handlingsutrymme. Och här pekar jag då i boken på, jag lyfter fram exempel på hur man har på platser som har gått före i omställning och visar på deras positiva exempel och vad de kan lära oss andra. Alltså de här problemen som du beskriver, det är ju inga nyheter. Jag vet att min mamma pratade om det här när hon var student på 60-talet. Och sen kom det tillbaka igen, Framförallt med Rio. Och nu är det Rio plus 20 som kommer här nu. Vad är det som är nytt nu? Varför ska vi tro på det här? Det är en bra fråga. Och det finns ju en idé om att omställningsrörelsen är någonting i grunden nytt. Det är det inte, utan det är mycket av det som omställningsrörelsen arbetar med, eller utgångspunkter, är ju sånt som man känner igen
ända tillbaka till 70-talet, kanske ännu längre om man så vill. Jag har ju själv forskat om det arbete som svenska kommuner bedrev på 90-talet, som var väldigt mycket i den andan som omställningsrörelsen arbetar med idag. Alltså det handlade även då om att liksom att jobba med, alltså inte bara se på det här som en teknisk utmaning, utan någonting, alltså mer grundläggande fråga om vad är det för typ av samhälle vi vill ha, vad är det för typ av utveckling vi vill ha, och alltså, att få in frågor om livskvalitet och välmående och folkhälsa, hälsoperspektiv. Sen spårade tyvärr ut det arbete som inleddes väldigt lovande på 90-talet bland många kommuner runt om i landet. Och jag tror att det finns mycket vi kan lära av de misstag man gjorde den gången. En skillnad nu är ju att det är inte längre att, alltså omställningsrörelsen är ju inte en så här myndighetsdriven rörelse, utan det är liksom en mer genuin gräsrotsrörelse. För förra gången det begav sig så tog liksom myndighetsperspektivet över och staten gick in och skulle styra upp det hela. Göran Persson lanserade sitt gröna folkhem, och det var på många sätt en god tanke, men tyvärr så fick det då väldigt tråkiga konsekvenser för det lokala omställningsarbetet, när kommunerna istället för att bedriva folkbildningsarbete, förändringsarbete som var riktat ut mot medborgarna, började lägga personal stora resurser på att skriva bombastiska ansökningar för att liksom finansiera satsningar på tekniska system, fjärrvärmesystem och sånt där. Tekniska system som kanske ibland i och för sig var positiva, men det förkvävde förändringsglöden. Från att man hade ett väldigt levande, en levande idédebatt med liksom låt tusen blommor blomma, liksom, så blev det väldigt, så avsmalnades det till ett väldigt tekniskt, alltså, där och professionaliserat, där plötsligt bara ett fåtal, alltså en miljöledningskompetenta människor och så skulle axla hela det här ansvaret för att jobba med hållbar utveckling. Och där vill vi ju inte hamna igen. Så omställningsrörelsen tror jag har mycket att vinna att lära av de försök som har gjorts tidigare till omställning och av deras misslyckanden, både positivt och negativt.